Jag tänkte berätta först att min idol, som ni förstår, är ju Carl och Derket. Är det några av er som kommer ihåg Carl och Derket? Ja. Inte ja. Ni som är jätteunga, men Carlo hade ju en fantastisk förmåga att få människor som tyckte att modern konst var bluff att plötsligt bli helt och hållet fängslade och engagerade. Och det var en mycket märklig talang han hade. Han kunde ju hålla en publik på Moderna Museet 300 personer i 3 timmar utan att någon gick. Och jag kan naturligtvis aldrig göra om Carlos prestationer, för han hade en sån osviklig entusiasm. Bland annat visade han just Picasso på Moderna Museet. Och jag ville göra en film om detta, men det fick jag inte för Carlo, för att han ville ha friheten att ljuga. Och då menar han att om det filmades, bandades eller skrevs ner vad han hade sagt, då var han tvungen att fundera så länge på vad han skulle säga. Så det skulle aldrig bli någonting, utan han ville ha möjligheten att komma med teorier som kunde vara helt fel. Och sen hoppades han att de blev bortglömda genom att ingen filmade eller skrev upp. Men hade han en teori när han visade Picasso, som var att under Picassos så kallade blå period, då var Picasso jätteung, alltså det var alltså i början av 1900-talet när han var 25 års ålder, då målade han magra cirkusfamiljer som var väldigt magra armar och ben på. Och då menade Carlo att det berodde på att Picasso just hade flyttat från Spanien till Paris och inte längre fick mat av sin mamma, och då kände han sig så, som brist på mat, så han bara kunde måla av väldigt magra personer som fått för lite mat. Det är naturligtvis en helt vansinnig teori, men med en sån ingång så kunde Carlo sen hålla kvar publiken, därför att det finns ju 2 teorier som ni vet om den demagogiska förmågan. Det ena är att man slår till med något i första meningen. Det andra är då Clintons teori att man inte ska slå till med något, man ska hålla Cicero och president Clintons teori var att man ska vänta 10 minuter med att slå till med någonting. Så att när Clinton sa efter ett långt tråkigt tal "I did not have sex with that woman", så var det då en retorisk fint, va. Men Carlo ansåg att man ska slå till i första meningen. Och det intressanta med Picasso är ju, eller det är oerhört mycket som är intressant med Picasso. Han gjorde 48 000 verk. Det är ju svindlande. Jag vet inte om någon annan konstnär kan bräcka detta. Men när jag skulle hålla en föreläsning om Picasso när Moderna Museet hade tillfälliga lokaler i spårvägshallarna i mitten av 90-talet. Jag vet inte om några kommer ihåg det. Det var väldigt fina lokaler. Det gjordes flera fina utställningar där. Bland annat en väldigt fin Picasso-utställning. Jag tror aldrig mer man kan göra en så stor Picasso-utställning i Sverige, därför att numera är försäkringskostnaderna så oerhörda och transportkraven, säkerhetskraven så oerhörda att inget museum, inte ens Moderna Museet, har råd att göra den typen av utställningar. Men då var det ju både mycket måleri, mycket skulpturer, mycket keramik. En väldigt fin utställning som jag gick runt. Jag fick då, eftersom jag skulle föreläsa om Picassos verk, så fick jag gå runt där och fotografera i 2 dagar. Och då bland annat så märkte jag att det fanns fortfarande människor som var upprörda och ansåg att det var bluff alltihopa. Vad är det här för skräp? Hur kan ni visa sånt här? Detta är alltså i helt modern tid. Det är ju häpnadsväckande. Med tanke på hans enorma rykte också. Men om man bara kom in någonstans och såg den där, som heter Tät dom de profila gauche, alltså mans huvud i vänsterprofil, så skulle man naturligtvis tycka att här är en konstnär som helt har struntat i alla estetiska hänsyn och bara gjort något som gärna får vara fult, va? Medan om man ser på de här som är här, så är det här det som man förknippar med Picasso, det dionysiska, fauner och minotaurer. Och här har han ju, kan säga, briljerat med avsikt för att imponera. På de 2 verken som hänger där, dels den med den stora penisliknande näsan och den där mans, det är ju ett kvinnohuvud och ett manshuvud, så har han absolut struntat i att briljera. Jag tycker det är väldigt fräckt att en konstnär kan bara släppa alla hänsyn och bara flapp, sätta dit någonting på några minuter. De här är ju nästan, den här är ju nästan övertypisk, om man
det är vad man förknippar med Picasso mycket, det här erotiska motivet. Jag tror att från de voilant en femme, de voilant måste väl betyda avtäcka. Min jag pratade franska som barn, då använde jag aldrig det uttrycket faktiskt. Men här har han ju briljerat med att med några få streck göra en kvinnokropp som man känner dess volymer så otroligt mycket. Och att göra det där väldigt eleganta huvudet, minotaur eller faun, jag vet inte vilket det är. Det är en faun, ja, det står ju här. Ja. Men vad jag tänkte uppehålla mig rätt mycket vid, det är en liten bild som sitter där borta som ni kan titta på sen, som heter Dö figur, alltså två figurer. Och där tänkte jag stjäla av Carlo Derkert, salig i åminnelse, hans förklaring av kubismen. Han hade en mycket fängslande berättelse som var så här. När Picasso skulle måla av konsthandlaren Kahnweiler, som jag tror var hans gallerist också, så satt Kahnweiler 50 gånger i ateljén för porträttet. Och efter 50 sittningar så var Kahnweiler borta. Han var försvunnen. Det var bara massa vinklar och färger. Det var liksom... Ja, ni vet hur kubismen ser ut. Och då undrade många, varför? När man kan visa hur en människa ser ut, varför tar man bort människan? Och detta var ju den brytningspunkt som Carlo försökte få att tränga igenom hos en publik. Varför har det gjorts konst av det här slaget överhuvudtaget? Och då hade Carlo den förklaringen. Och jag erkänner, jag har inte hittat på den själv utan stulit den av Carlo Derkert. Att om man tog bort musiken från operan, vad skulle det vara kvar då? En tråkig text. Då menade Carlo att musiken, det var allt det här som låg ovanpå Kahnweiler. Alla vinklarna, alla färgerna, alla... nästan ofattbara svängningar som fanns där. Det var rytmen, det var pulsen, det var musiken som då kom in i bilden. Tog man bort den och det bara såg ut som ett foto så skulle det ju vara uttråkigt, menade Carlo. Och det är ju en förklaring som för väldigt många kan bryta en vall av oförståelse. Carlo kunde ju till och med få barn att tycka om konst som vid första påseendet var obegriplig genom sina många... Nu hade ju han en speciell vinkling som var så här. Carlo hade haft en mycket traumatisk relation till sin egen mor, Siri Derkert. Siri Derkert var kubist. Och Carlo visade ju mycket gärna när han föreläste hennes verk. Och han naturligtvis invigde utställningar som gjordes, postuma utställningar av Siri Derkerts verk. Jag var med en gång på Millesgården när det... visades i Olgas ateljé, visades Siri Derkert verk och Carlo föreläste om detta. Han hade inte fått flytta hem till sin mamma förrän han var 26 år. Det är ju ganska ovanligt, många barn är ju hos sin mamma när de är bebisar och små. Han blev övergiven av sin mamma i Italien genom ett missförstånd kan man säga, för hon lämnade honom med pappan, men pappan dog, Valle Rosenberg. Och då var han kvar där i en italiensk tvätterskefamilj. Nu ska vi inte... Ja, Carlos öde, det är en sak. Nu har vi den här mycket intressanta utställningen som jag tycker är så intressant också genom att den är så disparat. Det här är ju bara en bråkdels promille av allt vad Picasso gjorde. Men det är väldigt mycket olika stilar och det visar att han inte gjorde som man säger ofta att konstnärer måste göra. De måste skaffa sig ett varumärke, ett visst sätt att göra saker som kan gå hem på en marknad. Jag tycker flera av de här bilderna visar att han, speciellt de där på, att han absolut struntade i allting. Han avstod från att vara insmickrande. Det här kan man ju säga en aning insmickrande. De där två kan man säga är inte det minsta insmickrande utan tvärtom ganska frånstötande. Och det tycker jag är väldigt... fräckt och fint och fritt att han kunde jobba på det sättet. Och jag tycker det här är i sin just disparata stämning en väldigt intressant liten fin utställning som passar så väldigt fint också i sådana här små rum. Och Kent har berättat för mig att Picasso inte signerade någonting förrän det var sålt och att det därför på Picasso-museet i Paris, som ju är ett fantastiskt museum, så är 99% inte signerat för att det var inte sålt utan det var kvar
kvarlåtenskap efter hans död. Det är väldigt intressant. Jag vet ingen annan konstnär som konsekvent har gjort på det sättet. Och därför är en del av de här som alltså fanns kvar efter Picassos död och som då inte var sålda. Så några av de här var då inte signerade, utan då har man med familjens samtycke och i samarbete med gallerister stämplat Picassos namn på dem. Och det finns inget annat sätt att göra det, därför att de kunde inte vara signerade. Det är inte så att han inte godkände dem, utan han hade den där principen. Mycket originella principen. Den visst fick inte jag veta förrän i förrgår. Tycker jag mycket talande, för att han var, det visar hur fri han var. Sen kan man ju säga, många nu har skrivit mycket om Picasso, att han var ju inte någon feminist utan en kvinnoplågare och som övergav många. Han var ju däremot kommunist av renaste hjärta, och många tycker nu, de försöker anklaga honom långt efter hans död, han dog 73, för att han inte gick ut ur kommunistpartiet med tanke på Stalin. Men det tycker jag är lite småaktigt att anklaga honom postumt för detta. Han kan ju inte försvara sig, kan man säga. Och han gjorde den berömda fredsduvan slutet av 40-talet, som blev ett emblem. Det finns många varianter av den som blev ett emblem för fred, och som ju också har med Bibeln att göra, med Noaks ark och duvan som kom med en olivkvist och som blev då en fredssymbol. Så då kan man ju säga att Picasso, han var inte feminist, men han var kommunist och pacifist. Och de två sakerna delar jag med honom, fast jag hoppas att jag är feminist också. Tack ska ni ha. Thank you.